Spaß. Kann die klappen hinten damit, da? So kann die göra. Få se där. Och så här kan du göra. Ja. Kan du göra så? Ja. Oj, kör du moped nu? Är du moped? Ja. Är du moped? Oj, så skojigt! Ja, så skojigt här! Oj, oj, det är skojigt! Nej, men, oj, det är skojigt! Så skojigt det! Ja! Oj! Ja, oj! Oj! Nej, alltså, jag gör inte så här. Nej, jag kladdar med smör. Det är inget roligt. Titta! Nej, Hasse. Inte att hon ska kladda med smör. Hur mår du, va? Du får inte äta, det är salt i det här. Pappa, ta smör. Jag försöker ta duken, det där. Jag försöker ta duken. Oj, oj, det går nog inte. Hej. Går det inte? Åh, hej. Åh, så tokigt det kan bli. Tokigt är det. Du fastnade. Och du fastnade. Ja, du kom in där. Jag blir där. Man går in. Ja. Hej. Är du med Therese och diskar, mamma? Isabel med Therese och diskar? Ja. Duktiga tjejer. Duktiga tjejer, mamma har. Ja, ja. Ja, ja, duktiga tjejer. Hur mycket tände har du då? Hur mycket tände har du då, gammal? Hur mycket tände har du då? En hel drete. Ja, en hel drete med tändningar. Titt, nej, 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 nej. Hallå. Titti, Isabel. Ja, i fyrran där. Det är min idol, det är min idol. Hej. Goink. Goink. Titti. Goink, goink, goink. Hallå. God dag, god dag. God dag, god dag. Går det bakåt för dig? Ja, det går bakåt för dig. Det går bakåt för dig. Du tänker väl inte ta de där kulorna, va? Vad de skojiga kulorna. Vad kulorna skojiga? Vad kulorna skojiga? Ja. Kulorna. Ja, det går lite bakåt för dig. Går det bakåt för dig? Ja. Det går bakåt för dig, snabbt. Är det kassa? Hej! Ska du? Hej! Sitter du fast där nu? Är du inte det? Nej. Var det lite sitt? Var det där? Var det lite sitt, gammal? Lite äpple. Lite äpple. Så. Lite äpple. Var det lite sitt? Var det där? Ja, klockan hände det. Ja, klockan hände det. Ja, det var lite sitt. Var det där?
Precis med blä. Tid! Hej! Tid! Hej hej! Hej hej! Tid! Hej hej! Tid! Ja. Hej. Ja. Kom till mamma då. Vad du kan! Ja, vad du kan! Sitta. Ha, och ställ dig på knä då. Oh hej. Ja. Oh, du kan. Hej. Hej, jag är på fika i Bjerke. Ja. Ha? Ja. Där. Ja. Oj. Jag fikar också. Ja, och Isabel fika. Hon sitter jätter i vagnen. Och till ett fika där. Ja. Ja. Vad gör du då, Isabel? Isabel, hej! Ursäkta, ta dig bollen för henne. Ja. Så skjutsa dig till Teresa. Ja. Ja, bra gumman. Du kunde. Fortsätta, Therese. Nu räcker det. Aj. Är det där borta, ja. Aj. Är det där? Man är lite nervös då inför tävlingen. Aj, är det. Titta där. Oj, ge till pappi. Titta på syrran, är det? Sen titta på morfar istället, tjena. Jo. Och äta pappi, titta på ett halvår. Oj, ge pappi, ja. Oj, ge till pappi, ja. Oj, mamma. Kommer jag med dig? Ja, då, du är med. Fick du med? Det är så fina dina tandsingar. Fina tandsingar. Oj, de är så fina. Ja, de är så fina dina tandsingar. Det är så fysig grin. Idag fyller din 6 månader, står det. Idag fyller din 6 månader. Jo. Jo. Hej. Mås ni? Jo. Åh, är du stark? Ja, det är stark, Lika. Det är stark, stark flicka. Ja, det är stark, Lisa. Det är stark flicka. Ja, det är stark flicka. Är Isabel här? Då ska jag... Var Isabel här? Ja, Isabel var med.
grön här idag. Ja. Frågan skriver också. Ja. Mm. Ja. Vad ska hon heta? Anna Grind här idag. Ja. Oj. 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 Mm.
Nej, inte. Aj, aj, toaletten, Isabel. Aj, aj. Aj, aj, toaletten. Har du lite läskigt? Så där. Jag tror inte. Ja. Tomten har en hund. Knapp paketen, Isabel. Isabel. Åh, det är nog en speldosa. Hej! Men du vet vad han har paket. Åh, Mose. Mose, Mose. Isabel. Är det? Kan du ta bort det, för det är så kallt. Går det bra, Isabel? Öppna paket. Ja. Här. Har du lite skraj? Om den är lite vuxing här. Var du lite rädd då? Gustav den tredje. Adelsmännen. Så han var under konstant press från både höger och vänster. Och för att få slut på de här skriverierna, i synnerhet drömmande transrevolution i Sverige, så förbjöd han alla tidningar att skriva någonting om vad som hände i Frankrike. Duktig så. Den allvarligaste sammansvärjningen, den bildades till den 72-årige generalen Carl Fredrik Pekin. Hej! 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 Det kom jag. Hej! Ja, på hjärta hon bodde. Oj, oj. Åh, oh, hej, åh, oh, hej. Åh, oh, hej. Åh, oh, hej. Oj, man kom för nära. Oj. Oj. Ja. Hej. Vilken fin bebis du har. Isabel. Åh, docka är fin. Ja. Hej. Oj. Oj.